spelar med någon tiger i sitt rum. Vill någon tiger i sitt rum? Ja. Jaså? Var är vi nu? Jungelsegynghall. Junsele djurpark. Var går man in? Här. Där? Okej. Okay. Det är typ bara jag som har varit här. Ja, du har varit här. Mamma har varit här. Har Theodor varit här? Nej. Jo. Theodor? Men då var han liten. Jo. Det är typ en teater här ibland. Och cirkus? Ja. Okej, vi får se om det är någonting idag. Mm. Jag trodde det var två apor som började skrika. Jag har varit lite rädd. Pappa? Ja? Binobisa! Ja, nu ska vi gå och titta på riktiga apor. Pappa? Ja? Jag ska inte ha vad apor säger. Ja, de säger så. Tjärnor, då kan inte du säga kom ut, jag har ringt. Pappa? Hej. Har ni varit och tittat på alla djur redan? Ja, vi har kommit till lemurerna där, sen ville Elton in dit, sen har vi gått tillbaka hit. Jaha, har ni varit här länge? En och en halv timme. En och en halv? Oj. Tryck ner foten här. Okej. Okay. Håll in gasen då. Så. Du får inte komma. Är det kul? Yeah! Wow, ta mig! Yeah! Kom in gasen. Vi kom ju hit lite senare. Det tog typ 3 timmar att köra. Och så kom vi iväg lite sent. Så vi ska börja med att äta faktiskt. Så ska vi gå och titta på djuren sen, tänkte vi. Jag är din bästa vän. Men mycket sås då. Var du hungrig, Theo? No reaction. No reaction. Var du hungrig? Var du inte hungrig? Ja, lite. No. Ja, du satt och åt massa frukt i bilen. Mm. Vad åt jag i bilen? Du åt inte frukt? Nej, jag har bara godis. Du har godis. Gurka. Vad är det för djur, Sebbe? Lemur. Lemur? Ja. De äter bara träd. Äter de träd? Ja. Okej. Okay. De äter laven från träden. Ja. Så. Är det små apor? Ser du den till? Det sitter en där borta. Ja. Och så sitter det flera i trädet där. Ja. Och titta, de där brottas. Små apor. De brottas. Brottas. Hoppa in. Nu kommer det till last med barn här. Okej. Nu får ni inte sitta här. Nej, inte också! Nej! Jag ska göra en Fortnite slide. Ser du dem? De ligger där och vilar. Jag vill inte ha min apa. Ska du ge apan, Theo? Nej. Nej, det får du inte. Det där, ska vi mata dem? Ja. Är det sista? Ja. Pappa, titta! Superman! Det är Superman? Ja! Apman. Vill de ha en sån här? Nej! Sebastian. Och Taylor, titta! Taylor, ska jag berätta vad de gör? De spottas. Lama. Lama. Den kommer spotta på mig. Jag går inte så nära. Okej, okay, jag går. Du får gå före mig. Okej, okay, jag går först då. Så du får spott på dig? Nej, det får han inte göra. Här är de ju. Han går härifrån. Kolla vad mycket ull de har.
vit tiger är här borta! Nu kommer de ju. Nu kommer de. Men den för mig. Kan vi kolla där? Oj. Ja, titta rumpan. Ja. Titta rumpan där. Anton, titta på rumpan. Titta på rumpan. Grisarna har inga byxor. Nej. Då ser man allting. Här ser det ut att vara lite större stängsel. Här får någonting inte smita ut. Lodjur. Jajamän. Vi ser om vi ser något. Det är jättesvårt att se dem. De kan sitta i träden också. Hittar ni den? Ja. Sitta den. Och där ligger den ju. Här ligger den ju. Lodjuret. Där är älgen! Det är ända att gå framme. Man kan gå där va? Kolla älgen, man ser jättebra här. Mm. Ja, kanske inte Theodor. Jag ser bäst. Ja, du ser bra. Jag kan ju bära mig. Ja, vi ska bära dig. Vi ska hjälpa. Ser ni älgarna? Älgen! Men jag håller i Theodor hårt. Hur låter älgen? Visa, hur låter älgen? Och så är händerna också runt. Nej, det är ju. Nej, älgen är. Kolla under. De verkar inte reagera riktigt. Senare tittar på Elton bara fan. Ja, de bara, vad säger de? Det här är björnarna. Är du säker? Ja, jag har varit här förr. Där kommer en björn. Kolla. Vinka då, vinka hej. Hej, hej. Hej, tjena björn. Tjenare. Här kommer en till. Åh, den här ser cool ut. Den här bättre man så ser björn i Lycksele. Ja, faktiskt. Vad finns här då? Oj, är det en tiger? Ser du den till oss? Är det två? Ja. Ger du den första till oss? Ja, där ligger de. Vad har du i handen, Theodor? En tiger. Ja, du har en tiger i handen, men du har en gul. Ja. Det här är de vita. Gud, den visar den till tigern. Nej, jag ska du ropa på han. Tiger! Tiger! Så gärna då. Björnarna kanske är intresserade av din tiger. Här? Ja. Nu kan de se. Ska vi gå vidare och titta? Ja. Mm, kanske finns det mer djur? Mm. Det finns bara tiga här också. Var ska vi nu, Sebbe? Till tältet! Vad finns det i tältet då? Hoppborgar, en typ cirkus, teater, hoppborgar, man kan köpa sockervad. Då ska vi gå in och se, jag har aldrig varit där. Jag har varit där! Ja, du har varit där. En gång. Oj. Nu vill jag stå framför kameran en stund. Jag är less på att stå bakom kameran. Theodor var så ledsen när jag hoppade. Det studsar ju så mycket när jag är där, så jag fick gå ut. Okay.
Här är tigrar. Det är tigrar. Känn! De är jättesköna. Oj, vad mjuk de var. Eller en lama, de var jättegullig. Kommer du ihåg när du hade en lama, Sebbe, när du var liten? Ja. Du kollade på något program på Netflix som heter Lama Lama. Mm. Oh. Det är läskigt om den fastnar där. Nej, det gör den inte. Så där, då är det läskigt. Det är ju andra gången du var här på Junsele. Ja. Vad tycker du om Junsele djurpark? Bra. Bra? Det här var ju första gången för mig och jag tyckte faktiskt att det var bra. Det kändes lite som, vad ska man säga, alltså det är svårt att inte jämföra Junsele med typ Lycksele och Mickelbo gård, eftersom att det är liksom relativt nära. Lamer och så. Ja, det är lite samma djur. Så det här är som lite större än Mickelbo, tror jag. Ja. Och så, men det är ju mindre än Lycksele, fast det är lite mer exotiska djur än Lycksele. Kan man säga så? Ja. Det kanske inte det säger så mycket till alla, men de som har varit i Lycksele och Mickelbo, de förstår ju. Nu ska vi ta och fara hem. Så nu far vi. Hej då. Hej då.